Ja, mina damer och herrar, ni är alla varmt välkomna till Tibble teater och den sista föreställningen av Shamrock. Innan vi sätter igång så vill jag bara be er alla att stänga av eventuella mobiltelefoner. Ha en trevlig kväll.
snabbt. Någon eller några har klottrat ner hela muren med orange färg. Katolikerna kommer att bli galna och vi kommer att gå till historien. Shh, vänta. Jag tror det kommer någon. Nej, det är lugnt. Fortsätt. Ja, förresten killar. Står den där tjejen som blev skjuten tidigare då? Hon fick skylla sig själv. Hon sprang efter oss vid demonstrationen. Nej killar. Tror det här får bli sista gången. Sista gången? Vad menar du? Jag tycker vi borde ligga lågt. Ligga lågt ett tag? Vad pratar du om Niklas? Låt oss bara säga att jag har lovat att ligga lågt. Du har lovat? Vem har du lovat Niklas? Men vem har du lovat Niklas? Isabelle. Det blir så hård och bitter.
ta och flytta i alla fall. Inte du också? Jag vägrar flytta! Isabel, tyst. Landet kanske. Romantiskt. De vackra vidderna. Fåren som majestätiskt sveper förbi. Börja på en bra dick kanske, Margit, vad tror du? Har jag ingenting att säga till om? Isabel, vet du vad, jag orkar faktiskt inte prata med dem här ikväll. Nej, men jag tycker att vi går och lägger oss. Kan du duka av bordet? Och du vet var det finns en madrass som Marie vill sova över. Godnatt. Godnatt. Ska vi verkligen titta? Jag vet inte. När man får såna här idéer ibland. Man har väldigt bestämda åsikter om protestanter. Ja, min mamma vill också gå på klosterskola. Men Margaret, hon lät verkligen allvarlig den här gången. Om du bara var så här med Sean så skulle hon vara mycket lugnare. Mm. Vad är det för fel på Sean egentligen? Hans bästa vän dog i kravallen. Likadana som de ikväll. Efter begravningen slutade han prata och gå. Vi fick bära honom därifrån. Måste verkligen prata om allt det. Nej, då. Jag ska ändå gå. Du kan inte sova här. Nej, mamma är orolig. Vi ses snart. Ja, det gör vi. Hejdå. Hejdå. Du såg Nick ikväll, eller hur, Sean? Han är protestant, visste du det? Så det måste förbli en hemlighet. Fast du skulle inte bry dig, det är bara mamma och hennes fördomar. Jag önskar bara att allt var som förut. Du kunde alltid ge så bra svar på alla mina frågor. Och jag önskar jag visste vad som hände med den här kvällen. Ah ja, nu går vi och lägger oss. Hej mamma. Hej pappa. Kom tillbaka. William, hör inte du din son prata? Hej mamma. Hej pappa. Vad sa du? Det är det här jag menar. William, din mamma hade kunnat komma hem en dag och säga tja mamma, tja pappa. Utan att du hade märkt någonting. Och sen blir mamma plötsligt morsa. Och så står man där, tror jag. Sätt det förut. Jag ska sälja mina målningar. Det där vill jag inte diskutera. Jag har förresten redan sålt den där hemska byrån vi fick av din mamma i bröllopspresent. Den var tydligen ganska värdefull. Vad är det du säger? Hur kan du börja göra något sånt? Men oroa dig inte, Bett. Mina målningar kommer kunna ge dig en byrå som är både värdefull och snygg. Herregud, William, det här är ingenting man ska göra om. Man kan inte bara komma hem och säga att man inte tänker gå tillbaka till jobbet. Tycker inte du att jag borde bli tillfrågad? Hur ska det bli med Nikolas? Jag måste måla. Det är vad Gud vill att jag ska göra. Så det är vad Gud vill att du ska göra? Kommer Gud att betala maten i fortsättningen kanske? Jag har fått... Som inte ens har råd med en tekoker. Jag har fått mitt kall. Min första tavla ska heta Shamrock. Thank you.
Den stora konstnären har talat. En sån ära!
ledsen att behöva säga det. Man kanske inte ens får höra Belfast. Ge upp, Isabel! Hör ni inte hur ni låter? Jag kan inte vara kvar här och jag är i alla fall inte hemma här. Jag tänker rymma. Ska du rymma till Nicholas? Gud vad romantiskt, det skulle jag aldrig våga. Fort, Abrisa kommer! Thank you.
Thank you.
Det är jag som ser till att det finns mat på bordet. Din galne fara meker med kryddor dagen och natten. Du bränner på gatan. Ni hjälper inte till någonting och sen klagar ni när jag gör vad som krävs. Sålde du kärn? Ja, det gjorde hon. Utan att ens fråga om lov. Har ni inte hört hur grannarna pratar om oss? De säger att du är hemma på fattighuset. Då kommer de köra iväg oss om vi inte behövs. Vem bryr sig om grannarna? Fattar inte du att den där tavlan, det var det enda meningsfulla jag någonsin gjort i hela mitt liv? Nej, det fattar jag faktiskt inte. Kan du inte göra till då? Kommer jag aldrig kunna måla på det där sättet igen. Men det måste finnas någonting vi kan göra. Det vore väl om jag kunde hitta tillbaka. Nej. Nej, det är inte lönt. Det är säkert på andra sidan jorden. Jag kan leta upp den. Vad gör hon här? Hon är här och letar efter Nikolas såklart. Alltså han kommer aldrig kunna glömma henne om hon fortsätter ränna omkring här hela dagarna. Nej, vi måste sätta stopp för det här. Protestanter och katoliker kan inte umgås. Nej, hur då? Ja, vad gäller Nikolas får vi nog hjälpa henne lite på traven. Nämen! Är det inte lilla Isabella? Vilken är ni? Nikolas vänner. Känner du inte igen oss? Jag måste träffa Nikolas. Vet ni var han är någonstans? Ja. Det var väl ett tag sedan vi sågs, va? Ja, sist jag såg honom var nog där han förlovade sig, tror jag. Han har blivit. Ja, just det. Det är vi tjej. Äkta protestant. Förlovad? Nick skulle aldrig... Han har ju lovat! Ja, men du vet. Man kan inte lita på oss killar. Du?
Han har föreslagit statyn här borta. Ett mästerverk. Från antiken, 2000 år gammal. Så ja. Maskulin och... Men herregud, vad håller du på med? Den är precis lika ful som den andra. Jag insisterar. Vi kan titta på den här då. Tycker inte du att du skulle passa i vår sovrum? Vad heter den någonting? Två isbjörnar i snöstorm. I och för sig skulle vi få måla om väggarna, men inte så mycket. Det måste vara väldigt speciellt. Annars skulle inte
Lord. Jag och Frank ska ha varsin Guinness. Sätt upp det på Bob. Han kommer alldeles strax betala. Alla tar en också. Det är inte om Colton Hans för att betala. Jag tar en på Colton Hans favoritchips. Tar den dyraste du har. Tjena! Har du fått en plånbok in igen? Nej, han har väl ingen. Den är nog stickad så ordentligt. Okej, boys, vad är vi här nu då? Vilka flickor tänker du nog ikväll? Hey, Pack? Hörru, ser du par där borta? De vill alla servera. Det här är ju läkarna, från Nottingham. Läkaren kanske är de helt enkelt nu att bjuda på en liten undersökning. Alldeles gratis. Varsågod, herr doktor. Thank you.
vanligt. Det är som att han är i sin egen värld. Fast jag tror att han vet precis vad som händer. Ja, jag tror att han satt i protest. Protest? Och vadå? Ja. Det är klart att det här landet vi lever i så mycket som är så fel. Nej, alltså Thomas, jag förstår inte hur hon kunde ge sig iväg så där och rymma från klosterskolan. Utan att ens våga gifta sig. Margaret är lite upprörd just nu. Vi har just fått veta att vår dotter har gift sig utan vår tillåtelse. Då kanske jag ska gå nu i alla fall. Jag kan komma tillbaka imorgon. Absolut inte. Förlåt mig. Får ursäkta att jag är upprörd. Sätt dig ner. Det är för sent att göra något åt det. Det är aldrig för sent. Kärlek ska vinna, kärlek ska vinna, åter i illans väg.